OAC-utgångskontaktmodulen kan användas för att signalera förlarmet för överbelastning, PTA, lång tidsfördröjning, LTD, kort tidsfördröjning, STD, momentant INST och jordfel, GF, skyddslarm och larm för HVF, hårdvaruutlösningssystem. Före användning ska tillslagsfjädern vara ospänd och luftbrytarens kontakter vara i frånslaget läge. Tryck på ON, utlös tillslagsfjädern. Tryck på OFF, frånslag av kontakterna. Indikatorerna måste visa Open och Spring Discharged. För att ta bort ACB:ns frontkåpa skruvar du loss de fyra skruvarna runt hela kåpan. Därefter kan du dra i handtaget för att underlätta borttagningen av kåpan. Ta bort plastskyddet bakom utlösningsenheten genom att skjuta ut det. Ta fram OAC-enheten och skjut in den bakom utlösningsenheten. På utdragsversionen av ACB:n ansluter du OAC-kontakten på kontaktgränssnittet på rätt ställe, märkning OAC. Sätt in en kopplingsplint av typ C i basen som sitter ovanpå chassit. Fäst den med kvartsvarvskruvarna på TB-etiketthållaren. På den fasta versionen av ACB:n sätter du i anslutningsplinten typ C i basen som sitter ovanpå brytaren. Lås den med hjälp av hållardelen med kvartsvarvskruvar. Anslut OAC-kontakten på kopplingsplintens gränssnitt på rätt plats. Märkning OAC. Sätt tillbaka den på kopplingsplintbasen. Sätt tillbaka kontaktens gränssnitt med kvartsvarvskruvar. Sätt tillbaka frontkåpan på ACB:n genom att dra i handtaget för att underlätta monteringen av kåpan. Placera kåpan och skruva i de fyra skruvarna. Anslut OAC-enheten direkt till kopplingsplinten OAC. Följ elschemat som finns i den tekniska dokumentationen för ledningsdragning.